Ja, ett år har gått sen vi drabbades av corona och en grupp som påverkats ordentligt är ju de unga. Allt från inställda fritidsaktiviteter och distansundervisningar till våld som ökat under pandemin gör att allt fler barn mår dåligt. Mm, vi säger God morgon till Helena som är generalsekreterare vid Rädda Barnen. Eh, ni har ju talat med sju till 12 åringar i den här rapporten. Vad, vad berättar de? de Hur hur känner de och hur mår de? Nej, men det, det, det första att komma ihåg är att barns behov förändras ju inte på grund av den här pandemin utan snarare att de kan öka. Mm. Och det som barn berättar för oss nu som är oroväckande är, är att vi ser några tendenser till, till att barn inte mår så bra. Och det första är ju barns eh, psykiska ohälsa som har ökat. Och det beror på att barn har känt sig oroliga under ganska lång tid. Vad händer med pandemin? Och kommer mina föräldrar bli smittade? Allvarligt sjuka, kanske till och med dö. Men mycket funderingar kring skolan också. Mm. Att lärandet har blivit försämrat och de börjar oroa sig över sin framtid. Mm. Men andra saker vi ser också är ju eh, det här med fritiden, att så mycket har ställs in i fritidsaktiviteter och det har en sån otroligt viktig effekt för barn för då kan mm. de släppa stressen, de kan vara sig själva, de kan leka med kompisar och när det här då ställs in så skapar det en stor frustration för väldigt, väldigt många barn. Har ni sett vilka grupper det är som påverkas mest? Ja, de grupper som har drabbats mest är ju de som redan har varit utsatta innan pandemin, och det är de som har fått det ännu värre. Mm. Och ett par grupper där som jag särskilt vill nämna är ju barn som är utsatta för våld. Mm. För våld, berättar barn, för oss, har ökat nu under pandemin. För att det, man är hemma mer? Ja, för att mm. man är hemma mer, men också för att forskning visar att till exempel arbetslöshet oro för ekonomi och sådana saker ökar risken för våld. och Det är ju precis det som har skett under pandemin. och Barn är hemma mer med föräldrarna. Det betyder att det är färre vuxna som, som har inblick eh, eftersom fritidsaktiviteter och skolan har stängt. Och svårare för barn att larma. Mm. En annan grupp som, jag också, som har haft det extra svårt det är ju barn i socioekonomisk utsatthet. Och de har ju också drabbats hårt. Både av det här med att Föräldrarna kanske har förlorat jobb, och man bor trångt... Och många olika aspekter. svårt att följa restriktioner. Mm. Mm. Vad skulle du säga att de här barnen och ungdomarna främst behöver nu? Ja, men de behöver ju... Nu, för Det vi på Rädda barnen känner oss oroliga för är att vi ser också andra tendenser, att övervikten ökar till exempel på grund av mer sittande. stillasittande. Så det man behöver göra nu är verkligen att ta en kartläggning mm. Hur har barn drabbats? Att kommuner gör det, skolor gör det, myndigheter och regeringen. Och sätter inriktade insatser till ja. just de utsatta grupperna. Såklart. Det låter väldigt bra, men hur ska man nå dem nu då? Mm. När, när till exempel det är distansundervisning mm. i skolan och sånt där. Mm. Ja, men ett konkret där skolan kan ha en jätteviktig roll det är ju att man har ett uppsökande verksamhet genom sitt, sin, sin elevhälsa. Där tycker vi på Rädda barnen att man faktiskt ska ringa varje enskilt barn eller till och med ibland träffa barnen om det går. Eller träffas ute för att faktiskt fråga hur mår du? Hur är det? Hur är det där hemma? Mm. Och vi skulle också vilja att man faktiskt ställer sådana här Att man faktiskt ställer en fråga till alla barn man pratar med om just våld i hemmet. Mm. För det vi också vet av erfarenheter som barn berättar för oss. Att där behöver man vara konkret och få en rak fråga. Det är enklare att svara på det. Man mm. mm. ska inte linda in det. Nej. Men socialtjänsten kan också jobba mer uppsökande. De har ju redan kontakt med barn som är utsatta. Och där kan det också vara viktigt att man tar ännu mer kontakt och har, har barnsamtal och verkligen tillgängliggör sig mm. som socialtjänst. Krokar arm med skola och hälsovården och så vidare. Helena, Var det någonting som förvånade er med rapporten? Nej, men jag tror att det, det som förvånade var att det var så utbrett, att det är så många barn som känner den här oron. Över Nästan 50 procent av barnen som vi frågade beskrev den här starka oron. Och sen får man ju också komma ihåg att För ett barn så är ett år en väldigt lång tid mm. där väldigt mycket har satts på paus. Mm. Det tror jag är oroväckande att så många barn inte liksom ser vart det ska sluta. Att Man är oro också, orolig för sin framtid. Mm. Mm. Ja, och det återstår ju verkligen att se vad det här kommer att få för effekter på, på lång tid. Men ni efterfrågar insatser i detta nu. Absolut. Mm. Tack, så mycket Tack. Helena Tibell, generalsekreterare på Rädda Barnen. Mm.